Och här sitter jag med Eriks underbara familj. Vi känner ju alla igen underbara pappa Walid vid det här laget. Välkommen. Tack. Får jag fråga dig när det gäller din son Erik. Vad är du mest stolt över när det gäller hans Let's Dance-resa? Han överraskade mig att han inte bara kan sjunga. Han kan dansa också. Han är modig som vågar. Därför jag är så stolt för min son Erik. Ja, verkligen. Vilka pappor de här killarna har. Och vilka syskon, för det här är syster Lina. Hej. Och ja, hej och välkommen hit till Let's Dance. Erik har ju visat upp en hel del nya sidor under den här perioden. Vad har överraskat dig mest? Det är väl att han har tagit till sig teodansen faktiskt. Och hur han faktiskt har bemästrat alla dessa fantastiska danser vecka efter vecka. Det har han. Och jag tänker, han ska nu göra sin allra sista dans i Let's Dance. Nu är kameran din, du får säga några ord till brorsan. Khaloudi, oavsett hur det går ikväll så är du vår vinnare. Så bara ut, kör och glöm inte att njuta. Det låter helt rätt. Kör nu, sista dansen i Let's Dance. Erik och Katja. Jag tycker vi ska ha som mål att det här ska vara Let's Dance-historiens finaste och bästa dansnummer. Det allra bästa. Det allra bästa. Ja! Nu går vi! Nu går vi. Ja. Jag skulle vilja att vi beskriver resan i Let's Dance i dansen. Jag kom hit och var privat och ganska tyst och ville väl inte tänja på gränserna så jättemycket. Tills att jag verkligen slängt mig ut i varenda utmaning. Ja, men vi sparar inte på något här nu. Ner med dig. Ligg här nu. Du är jättestängd här. Det är precis den här känslan att det liksom bara... Du vill inte. Vi kommer ju börja liggandes just för att gestalta rädslan. Och sen att det slutar med massa power och kraft och självförtroende. Här är det så här som att vi har hittat varandra. Och sen översätter vi allt det här till den kraften vi faktiskt har gett varje lördag. Mm. Jag hoppas att vi lyckas naila det så hårt att folk faktiskt blir lite blown away. Bra! Bra! Jättebra! Synkat. Ja. Alltså det finns inget jag hellre vill just nu än att få vinna ändå. Det är liksom ändå sista dans. Nästa gång vi ses då dansar vi på krogen. Ja. Så att nu är det all or nothing liksom. We wake up together, we messed up. Memories from last night, can find them, they're gone. Laughing at our problems like crazy, we can't stop. You don't wanna leave, wanna leave. Oh baby, yeah. We couldn't sleep, so we were up all night, making each other blush and that's alright. I got a feeling, you got a feeling, yeah. I love it in the morning, oh na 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 na. I love it in the evening, oh na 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 na. I love it. Kom och ställ dig här. Ja, jag nästan har svårt att ta in vad jag har precis sett. Oh my god.
Men det kan ju... Det är ju... Snacka om partnering skills. Det är kanske den mest avancerad shownummer. Den vackraste, den mest intressant som jag har någonsin sett. Den är... Det är ju så konstnärlig. Det är ju... Showdansen, du fick fria händer. Och shit vad ni levererade med era fria händer. Wow! Ja, det är lite orättvist att han fick prata först faktiskt. För att det är ju så här, när man sitter och tittar så förväntar man sig någonting. Du har lärt dig väldigt mycket partnering skills. Du har lärt dig kroppskontroll och sånt här genom Let's Dance. Men det du visar idag, det är inte bara att du kan standard latindans. Men du är en sån otrolig konstnär. Och Katja, vilken koreograf. Jag måste... Jag vill bara lyfta hatten och säga att det här kunde du sälja på vilken Broadway show som helst. Tony. Ja, du öppnar din hjärta i början och från början till slut så skapar du poetry in motion. Hela grejen, två personer sammansvetsas framför våra ögon. Ni slutade vara elev och lärare. Ni blev bara det ultimata danspar som levererade det ultimata danskonst. Ultimata dansparet får vandra iväg. Stort lycka till och jättebra presterat på det här sista dansen som det är. Vill du att Erik ska bli årets vinnare? Ring 099-414-012 eller smsa Erik till 72-400. Erik och Katja, ni har varit blöta i green room förut, men så här blöta har ni aldrig varit. Så här blöta har vi inte varit, nej. Men Erik och Katja, ni har dansat er sista dans i Let's Dance. Ja, alltså jag vill inte tänka så just nu. Nej. Man kan inte... Att inte höras om att dansa i morgon bitti igen känns långt borta just nu liksom. Ja, jag fattar. Men det är så jävla underbart, Katja. Utan henne så hade jag aldrig kunnat göra det. Det spelar ingen roll. Vem utan henne? Aldrig. Nej, fantastiskt att höra, Erik. Vi kollar vad juryn ger dig för poäng. Dermot Clemenger. Wow. Tio! Ann Wilson. Ja, det finns ju inte mer, så tio. Och Tony Irving. Tio. Och det här är full pot för Erik och Katja. Och nu Erik, nu vill jag att du tar den här mikrofonen och så pratar du till svenska folket och berättar varför ni två ska vinna Glasgow idag. Oj, var ska man ens börja? Alla de här timmarna som vi lägger ner i studion när vi är där till midnatt, typ varje dag. Det är klart att pricken över i skulle vara för att lyfta den där glasskon. Men framförallt så skulle jag vilja säga tack till alla som sitter där i den linsen. Som har kommenterat så fina kommentarer, röstat varje vecka. Varit där för oss, backat oss sedan dag ett. Och jag... Nej, det är sånt man aldrig kan tacka för riktigt mer än att ge det här. Dansa för sitt fulla liv. Tack så mycket Erik och Katja. Hej Erik och Katja, de som ska lyfta skon idag, då får ni ringa och rösta och sms går också alltid bra. Ja, nu har alla dansat sina danser och jag tänkte vi ska kolla in poängen, se hur det ser ut. Och det är så här, vi har tre danser, vi slår ihop poängen och då ser vi att det är...